Script broken in cluster form, så har vi 10, 15, så kan vi dividera den här med 5. Den här med 5, så har du 2/3. 9 och 12, 9 är ju med 3, och det är 12 också med 3, så vi har 3/4. 4 och 16, det betyder att vi kan göra det med 4. Vi delar med 4, det är 1/4. 12 och 30, det går med 6. Så om vi dividerar det med 6, 6 är vi 2/5.